Yes, idag är vi ute på Uppsala möte, ska springa en tävling. Kul att tävlingarna äntligen är igång igen och vi får springa lite, eller vad säger du, Janne? Absolut, det är härligt. Fint aprilväder har vi då också, precis. så att, det här ser vi fram emot. Vad är det vi ska titta på för något idag? Ja, idag ska vi jobba lite grann med de olika faserna i banan. Man kan ju säga att det finns 3 olika delar av banan då. Det är den första är komma in i loppet-fasen, sen har vi behåll flytet-fasen och sen såklart ta hem-fasen för att sätta banan hela vägen in i mål då. Ja, vi är ju precis söder om det avlysta området i Lund så här. Så att, det gäller att hålla sig liksom inom kartgränsen, det brukar man klara av, men annars är man inne på etapp 4-området. Ja, exakt. Svart 3 kilometer. Svart 3 kilometer, ja precis. Ja. Redo? Jajamän. Ja, då kickar vi igång. Ja. Nu är vi vid starten. Jajamän. Är du redo att dra iväg eller? Ja, jag känner mig uppvärmd och klar. Kliva in i I follan här. startfållan, exakt. Jag har det på pipet här. Du ska checka. Ja, just det. Checka också. Jag tror inte den här är med faktiskt. Jo, här. Det där måste vi göra. Jag brukar bara ta en lapp. En del tar ju 2. Det är egentligen helt onödigt. Jag har aldrig tappat en definition, så jag tar bara en. Man skulle vilja ha pipet. Ska jag köra eller? Ja. Oj. Ja, då är man igång här. Typiskt sträcka för att komma in i loppet har man framför sig här. Ganska lång sträcka. Det finns alla möjligheter att faktiskt komma in i loppet på ett bra sätt. Jag har redan kollat in den här ganska stora myren som ligger en bit fram här. Kommer att gå ett ganska mycket rakt påvägval. Myren som ligger efter 2/3. Men först ska jag pricka den här lilla höjdkanten med branten. Min första hållpunkt på den här sträckan. Jag kör ganska mycket på riktning här. Lite blött om fötterna. Typiskt Lundselmyr. Och upp en kurva här. Sen har vi den här, jag sa att jag skulle sitta på myren, men vid den såg jag också den här beståndsgränsen. Det är jättelätt att se på kartan, men här har vi den och nu ligger jag precis i gränsen.
kliver ner för höjdkanten. Och i fin riktning här. Innan jag ska komma ner till ner i botten. Nu kommer jag in i den här lite mer kritiska första kontrollen. Nu vill jag ha de här 2 stenarna som ligger mellan höjdkurvorna här. Jag kollar upp. Springer mellan dem nu. Nu börjar jag känna att den här kontrollen ska sätta, men kurvbilen är ändå ganska krullig och klurig här. Så jag har fortfarande lite respekt för att jag ska komma in i den här banan på ett bra sätt och få första kontrollen. Nummer 32. Mycket folk här. Skönt. Fortsätter vi direkt ut längs höjdkanten och här fortsätter jag på kom in i loppetfasen och här handlar det om till 2:an tänker jag att bocka av de gula höjderna. Massor med gula höjder, eller massor, men från halva sträckan eller 1/3 och framåt så är det 1, 2, 3 där. Och framförallt den stora i mossen efter 2/3, den vill jag springa upp på. Ligger dessutom rakt på strecket. Upp med blicken tänker man här. Nu börjar jag komma ut i den här ljuvligt fina kärlekbergsterrängen. En diffus sankmark här. Jag springer igenom. Ser vanligtvis ut så här i de allra finaste partierna. Inte så blöt utan mer under vegetationen skott fram. Lite osäker på den där kontrollpunkten, men jag tror det var sänkande. Kommer jag snart att passera stigen. Och den gula höjden, en av de gula höjderna som jag snackade om, låg ju faktiskt precis där. Nu är jag lite till vänster om strecket. Jag ser den där höjden där, den vita. Och nu ska jag upp på min favorithöjd här. Kompassen extra gång. Mot stora gula höjden här. Nästan lite stråk här. Kan det bli på O-ringen också när man ska upp på de här självklara ledstängerna. Eller hållpunkterna. Nu är vi uppe på den gula höjden. Snyggt. Lite osäker ändå var den vita höjden är. Jag ville lyfta blicken och se den, men ja, här framme är den i alla fall. Jag är ändå lite osäker här på vad faktiskt är. Jag tror jag drog nog inte uppe på den där gula höjden jag trodde. Jag låg en till höger. Slarvigt, men jag sansade mig ändå där. Nu har jag branten här till höger och då kommer jag ju ändå in fint. Det var inte riktigt som jag hade tänkt. Jag tycker fortfarande att jag har kommit in i loppetfasen. Känns ändå rimlig. Nu när jag ser min höjd och kontrollen här framme. Nu har jag jobbat mig igenom. Kom in i loppetfasen med de här 2 lite längre första sträckorna. Snyggt. Lite tveksamt jag blev där. lite nervös där alltså. Ja. Jag sprang alltså inte på den gula höjden på strecket utan på en annan vit höjd där. Ja.
Vad gör man då om man skulle missa eller om man börjar liksom bli tveksam i början? På den här Men det komma in i handlar ju om loppet-fasen. direkt när man känner att det här börjar spåra ur lite grann. Kolla på kartan några extra gånger, kolla runt omkring dig och sen inte hålla skygglapparna kvar. Det är ju lätt hänt liksom på ett lopp, men nu när man är i början så är man ju ganska pigg. Man ska liksom orka, det är svårare på slutet här tycker jag. Ja, Då är det viktigt att göra det lätt och så här. just det. Får vi flytta oss lite så. Ja, här ska man inte stå i vägen. Precis. Ja, men det är skönt. Jag Ja. känner mig inne i loppet. Just det, bra. Är du redo för nästa del då? Ja, det är jag faktiskt. Ja. Det här är ju en behålla flytet-del och det är ju verkligen så på den här banan med så många korta sträckor. Ja, precis. Och så en lite längre då ner till 6an där som kommer att ställa krav på att behålla flytet också såklart. Just det. Ja, men då kör jag på. Ja, då kör vi vidare. Ja. Då kommer vi till den här när man har fått en ganska bra inledning och sen vill fortsätta behålla flytet. Och här ställer det verkligen krav på att behålla flytet och sätta orientering, för det här är svåra kontroller. Men också ganska korta. Och då ligger man ju liksom i, brukar tänka i fas redan från början. Man kan liksom inte komma så snett. Egentligen är det svårare med de långa sträckorna i svåra partier. Nu kollar jag in den här branten som ligger lite till vänster. Väckbranten, den kommer liksom mot mig. Ena kortsidan här i alla fall. Det tycker jag var skönt. Kliva in på den och så gör en rejäl högerböj här. Eller rejäl, det är väl inte så mycket extra meter, men väldigt säker och fin ingång till den här kontrollen. Check. Kollat in riktningen lite till nästa. Håller mig på höger sida om den här mossen som ligger här. Då vet jag automatiskt att jag får rätt utgång. Sen tycker jag det här var faktiskt en ganska lätt kontroll. Jag hoppas jag inte säger för mycket nu, men det är bara att möta den här näsan som kommer och möter mig här. Springer upp på den första punkthöjden. Ser andra punkthöjden där framme. Och sen räknar jag bara tippa över där och ner och stämpla. Och kontroll 4. Där har vi den. Men det här är såklart, nu blev den lätt, jag fick rätt stråk. Det var också för att jag hade koll från början. Lite längre sträcka nu. Börjar med att kolla av branten där framme. Så jag får rätt utgångsriktning. Sen skulle jag gärna vilja se, det finns inte så många stenar på den här sträckan, så det är det mina ögon faller på här, att jag vill ha de där 2 stenarna lite till höger. Att jag ser dem i slutfasen. Och det gäller att ta sig dit också, förstås, på ett bra sätt. Här är klurigt. Här känner jag att jag går över en markant höjd. Jag visste inte precis vilken det var. Nu tror jag vet vilken det är. Generellt är det så att i den här typen av terräng som finns i Lunsen så är den här sträckan mycket tuffare, för nu springer jag liksom tvärs över alla höjder och inte längs med. Sen kommer jag till en kontroll här. Och det är en brant. Nu är jag lite osäker på var jag är någonstans. Jag är min kontroll här. Där ska man inte ta en kontroll. Men jag tog den bra. Jag hade ju bra riktning. Ja. Här kom jag undan med blotta förskräckelsen. Jag sprang just och kikade efter stenarna. Vissa att jag låg lite till vänster. Jag hade inte riktigt... hade för dålig koll helt enkelt. Den räddades tack vare riktningen. Så nu, för att behålla flytet i den här andra fasen nu, måste jag upp med garden en nivå till här. På en sån här lång sträcka, som sagt, det är de svåraste sträckorna. Vad har jag för hållpunkt här nu då? Jag vill ha gula höjden där efter halva. Den vill jag gärna bocka av. Springa rätt över den helst. Korsa den här myren. Här är en väldigt tydlig myr. Känns skönt. Sen försöker jag gå upp och hålla mig
precis till höger om sankmarken här. Jag ska springa lite grann i den. Jag är lite mer tungsprunget i en sån här myr. Men samtidigt så har jag blicken på vart jag ska, då tycker jag att man kan springa på ganska bra. Det är lite mer fast mark här. Här har vi den här fina gula höjden. Nu känner jag mig komfortabel. Check på halva sträckan liksom, och jag ligger mitt på sträcket. Nu vill jag ha stora stenen där och gulmossen bakom. Svår orientering, men ändå ganska tydliga, lite mer distinkta punkter än i den förra delen av banan. Kommer vi liksom ut från det här allra finaste. Ser jag storstenen till höger om mig här. Skön tydlig punkt. Och en tydlig gulmosse också. Vattenfylld. Smiter jag mellan de här mossarna, kör kanten här. Nu har jag ändå lite respekt, även om det är tydliga uppfångare bakom den här kontrollen, så vill jag komma direkt på den och inte tappa någon tid. Jag ser det, höjden där. Då ska jag faktiskt försöka ta hjälpkurvshöjden här för att vara säker på att jag kommer rätt. Då kör jag ganska mycket kompass här. Jag tror att det här är hjälpkurvshöjden. Inte jättetydlig, men jag vill bara kolla efter den avlånga punkthöjden, ser jag redan nu. Nu ska jag bara smita runt här och få branten och avsluta min behålla flytet-fas. Yes, här har vi den. Ja. Bra. Jag behöll flytet med, eller egentligen behöll jag inte flytet, men jag behöll spikarna på kontrollerna. Ja, precis. Fast det blev ett litet stopp. Vad var det som hände där vid den kontrollen som du Ja, men jag var ganska var tveksam på? Precis, jag hade bra koll ut och sen blev jag ganska fokuserad på att ta stenarna till höger, och sen när jag inte fick dem, då jag var lite för fokuserad på det nästan. Ja, just det. Och när jag låg för långt till vänster så helt plötsligt pang så var du var framme. på rätt riktning då i alla fall? Jag var ju helt på rätt riktning, och så där är en brant med en kontroll. Ja. Men jag var inte riktigt med på att det var min. Alltså det var lite för dåligt. Men det visar ju hur viktig riktningen är. Ja, jag räddades av den där. Ja, precis. Nu har jag ju behållit flytet en bit här, och nu fortfarande så är man ju i ett sånt här lopp, ja men skapligt pigg om man har gått ut i rätt tempo, men sen vet man att man blir lite tröttare, man blir lite långsammare i tänkandet och så då. Så att nu ska jag försöka göra det lite lättare i ta hem-fasen. Det är väl typiskt, tycker jag själv också, på en långdistansbana eller på en medel för den delen också. Man är tröttare på slutet än i början. Och verkligen pusha sig till att fokusera också. Ja, lite lättare hållpunkter om det går liksom, utan att göra allt för stora omvägar. Ja, just det. Det får bli taktiken på att ta hem-fasen här. Ja. Och inte tänka att man är i mål. Nej, det är ganska långt kvar. Jag har ju, det blir lite tuffare terräng här nu också, tror jag, ser ut som. Ja. Lite mer upp och ner och lite brötigare. Ja, just det. På tvärsen? På tvärsen, ja det är lite på tvärsen här. Ja, det är riktigt. precis. Ska jag köra eller? Ja, go for it. Ja, I go for it. You go for it. Göra den här sträckan enkel. Det här är en lång sträcka. Här kan det hända mycket om man inte har koll. Som sagt, en kort sträcka, då är det ju oftare att, jag menar, har man bara riktningen då har man löst många procent av svårigheterna. Men här är det så mycket som man måste småväja för och trassla med, så att här måste man liksom ha en annan typ av strategi. Myren här, skön hållpunkt, bra utgångsriktning. Och då vill jag ju redan här tänka, vad är nästa? Ja, det är nästa myr där med gul. Så det är bara upp med nosen och försöka se den så tidigt som möjligt. Där framme har vi den. Ser jag till höger här. Och här springer jag bara upp för att jag tänker att det är finare terräng uppe på höjden.
Jag kommer att försöka hålla mig vid strecket på den här. Det finns liksom inte så mycket bra alternativ. Det finns ingen anledning att springa långt ifrån för att få någon hållpunkt. Så därför kör jag på strecket. Det är närmast. Jag ska få den här höjdkanten med stenarna. Jag får bocka av här. Så vill ha den där gula höjderna med branterna på där. Så här gäller det att lyfta upp blicken. Jättefin terräng framåt här. Jag ser den där höjdkanten också. Börjar gå ner för igen. Nu har jag inte full koll på faktiskt var i sidled jag ligger. Men jag är ändå ganska bekväm med att jag vet att nu går jag ner för den här fina höjden. Därför kollar jag lite grann. Jag kan få någonting ytterligare. Där har vi en myr. Då kan jag direkt säga att jag ligger lite till vänster här. Ser branten och stenen där. Då följer jag bara den här åsen ut. Jag var lite illa ute där, men jag hade så pass bra grundriktning ändå. Så att det löste sig, men jag var tvungen att vara väldigt observant när jag gick ner från den där kanten. Och nu börjar jag ändå känna att det här är inte busenkelt. Nu krävs det fokusering här. Går jag in mellan två höjder. Var är jag nu? Var är jag nu? Jag ska ner genom mossdraget. De 2 punkthöjderna. Jag var ändå ute på stigen här. Var inte riktigt tänkt då. Så jag tar in direkt igen här. I mossen så får jag ta den gula in istället. Vad som jag sa, jag hade fog för att ha respekt för den där. Punkthöjden. Jag ska ha diffus kontrollpunkt här. Som jag ska ha. Känner jag av åsen här uppe till vänster. Anar jag elkurshöjden här någonstans. Här måste vara elkurshöjden, så jag räknar med en kontrollskärm här. Jajamän. 41, det är rätt. Då är det sista kontrollen kvar, men det är inte så att man är i mål riktigt än alltså. Det är en lätt kontroll, men jag vill hålla rätt stråk här. Noggrann kompassriktning, har slarvat lite med det. Så jag drar precis på sidan av branten här och följer mossen och går mellan mossen och branten. Nu gäller det att ta hem, här har vi branten. Ta hem det här loppet. Det kanske är nu man är som osmartast på en orienteringstävling i genomsnitt. Man blir lite tröttare, tänker inte lika klart. Så vad tänkte jag då? Jo, jag har ju ett halvöppet område med lite grönområdet som kommer att ligga till höger om sista kontrollen.
Nu måste jag hålla koll på henne. Jag tar kompass från stigen. Här har vi stigen. Så ser jag hjälpkurshöjden där inne, så nu vet jag att jag ligger bra precis på strecket. Och håller kompassriktning. Det är inte jättemycket folk, det var väldigt mycket folk ute i skogen. Väg till sista brukar det vara så att man ser många andra löpare. Det gjorde jag inte nu. Det är klart man kan tänka att alla ska till sista. Så är det på O-ringen till exempel, men jag tycker man ska ta ansvar för sin orientering hela vägen in i mål. Man brukar tjäna på det i längden. Ser jag det här halvöppna som jag snackade om tidigare. Ja, det ligger fint till höger. Spanar efter det gula. Höjden, och den ser jag här. Den lättar upp lite grann i terrängen. Så nu har jag tagit hem det här loppet på ett skapligt sätt. Inte perfekt där på 7:an, men nu är vi sista. Och nu tar jag ju bäst hem det här loppet genom att spurta då. Efter förmåga. Nu var det faktiskt inte snitsel från sista kontrollen. Där i på O-ringen. Här får man söka upp snitsen först. Där hittar vi den. Går man runt den här skogsstången. Kan man ju. En O-ringsport, den är oftast ganska lång och man kan köra sig riktigt slut. Kan man ju fundera på hur hårt ska jag gå på sporten idag. Kan ju sitta lite grann i benen till dagen efter om man känner de där 5 sekunderna. Men känner man att man har pacen, varför inte satsa lite grann? Får man in här mot publikens jubel på upploppet. Nu lägger jag på en sporten då och tänker att det är inte så långt kvar. Kan tjäna 2 sekunder i alla fall. Ja, då har vi också Lukas Lind då, in i mål här. Välkommen i mål Lukas, när det börjar bli ganska trångt också i pollarna. Isak, du hittade direkt. Ja, snyggt. Ja, jag tog hem det, men tog hem loppet, men jag var inte riktigt nöjd alltså med 7:an. Nej. Det gick lite snett eller vad Ja, som hände? nej, men jag ser ju nu att jag gjorde en ganska tydlig miss. Jag gick ju ganska långt till vänster och sen så kom jag ju på, Ja, just det. jag var ju här uppe va? Ut på stigen eller? Ja, jag var ju på stigen. Ja, precis. Så att jag var faktiskt ut på stigen där uppe. Jag visste inte jättelång, men det var inte så jag hade tänkt. Jag hade tänkt på stora stenen. Det var lite för dåligt alltså. Ja, Jag har gjort hittat kontrollen bra, men jag har slarvat på stråken på just sträckorna och det. kommit lite bågar på 2 ställen då. Eller 1 ställe. så om vi ska tänka på, det här var ju ta hem det fasen. Vad var Ja. det som gick snett där? Ja, men jag kanske var lite självsäker. Jag kände mig väldigt bra där till 6:an i mittenfasen. Just det. Och sen men det växlade karaktär, långsträcka, lite brötigare och sådär. Ja, precis. Jag lurade mig nog lite på att det är väldigt bra, förutom 5:an där, så var det bra flyt, hade full koll till 6:an och sen, men det här, hur svårt kan det vara? Lite så den känslan var det. Och det var dumt, fast man har sprungit 1000 tävlingar så gäller det liksom att hålla det fokuset. Ja, precis. Så det visar ju vikten av att ta hem fasen. Ja, men exakt. Jag skulle nästan säga att det är den första och den sista fasen som är de viktiga. Liksom. Ja. Komma in i loppet och ta hem det. Men det är ju så lätt liksom att, speciellt om det har gått bra tidigare, att man bara släpper, man tänker att man blir lite övermodig liksom. Ja, jag har inte full koll på det här, men jag tror att man kan visa med sträcktider att det görs fler bommar i slutet av lopp än i början, och det är kanske inte vanligtvis för att det är svårare. Ja, eller första kontrollen och de sista kanske. Ja. Ja, jag fick inte heller, normalt brukar jag tänka den här inledningsfasen att man kanske ska bocka av någon extra hållpunkt som ligger tidigt på sträckan bara för att känna att okej, det är jag och kartan idag liksom. Ja. Istället för att ta den där hållpunkten som är lite mer offensiv, så bara för att bocka av och känna sig nöjd med det. Ja. Det gjorde jag inte idag faktiskt, så Nej. det blev en liten osäkerhetsgrej där då. Ja, just det. Ja, men snyggt jobbat ändå. Det blev ju på det stora hela ett Godkänt lopp. ett godkänt lopp, G ja. till G Ja. minus skulle jag ge mig själv precis. utifrån vad jag borde klara då. Ja. Ja, men ska vi sammanfatta också bara. Vi har de 3 faserna. Vad är det för något? Inledningsfasen, våga bocka av någon extra grej på väg till första kontrollen. Hitta flytet, hitta rätt utgångsfart, lätt att springa för fort. Ja. Sen har vi mittenfasen då, behåll flytet-fasen. Ja. Man är varm i kläderna,
Men man behöver verkligen jobba med, och här var det verkligen så på den här banan att Ja. man skulle hålla i fokus med de här korta sträckorna. Sen är det ta hem-fasen, man är lite tröttare, kanske behöver söka tydligare hållpunkter Ja. och göra det enkelt för sig. Ja, hoppas ni tyckte det var kul att hänga på här på Uppsala möte. Nu är det ju kul att tävlingssäsongen är igång nu och så man äntligen får springa lite. Men om ni tyckte det var roligt får ni gärna trycka en tumme upp och trycka på den här subscribe-knappen. Och klockikonen finns om ni vill ha notifikationer när vi släpper nästa avsnitt. Annars så ses vi nästa vecka med ett nytt avsnitt. Ha det så bra till dess. Hej då!